Fenomenet med att gå upp svintidigt och ta sitt gamla fordon och köra ner till en träff någonstans. Det startade säkert i det stora landet i väster och där kallar de det för Cars and Coffee. Men nu har klassiker och verktygsborden, de har sedan 10 år tillbaka tror jag det är, gjort någonting som heter Frukostklubben. Och då får man komma till ett ställe någonstans i Sverige med sitt gamla fordon. Man får en kanelbulle och får man ta med sig eget, ja, jag har te, ja. Men man får sig en bulle i alla fall. Det är stenhårt att äta en kanelbulle på morgonen och den här tiden. Och det är kallt som fan, för jag kör tvåhjuling idag. Ja, det är gött. Hejs!